Jag är äntligen på en jetski! Jag har hittat på det här hela mitt liv! Woo! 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 Åh, inte! Åh, jag kommer dö idag. Jag kommer dö. Jag kommer dö. Jag kommer dö. Jag kommer dö. Woo! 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 Jag lever mitt liv! Kom då, Hajen! Kom då! Kom då! Nej! Kom då! Kom då! Jag vill ju leka! Jag vill ju leka med dig, Hajen! Kom då! Oj, oj, nej! Hajen!